Gabriella sång, som Helena Sjöholm brukar sjunga, en hyllning till Mikael Nyqvist, skriven av Py Bäckman. Det är nu som livet är mitt. Jag har fått din stund här på jorden, och min längtan har fört mig hit. Det jag saknat och det jag fått. Det är ändå vägen jag valt. Min förtröstan långt bortom orden, som har visat en liten bit av den himmel jag aldrig nått. Jag vill känna att jag lever all den tid jag har. Ska jag leva som jag vill? Jag vill känna att jag lever, veta att jag räcker till. Jag har aldrig glömt vem jag var. Jag har bara låtit det sova. Kanske hade jag inget val. Bara viljan att finnas kvar. Jag vill leva lycklig, för att jag är jag. Kunna vara stark och fri. Se hur natten går mot dag. Jag är här och mitt liv är bara mitt. Och den himmel jag trodde fanns, ska jag hitta där någonstans? Känna att jag levt med